Hallå, hallå, där ute. Rum lovers, ännu en gång. Nu är vi i romträsket igen, ännu en gång. Fransk stil. Och det är ju våran favoritstil. Har vi kommit fram till, tror jag. Hittills. Hittills, ja. Mm. Och det är väl egentligen för att den franska stilen har mest viskutonsaktiga smaker. Ja, för det första, fransmännen är ju, det är lagordning. Ja, det är liksom, de sätter ju... Hur ska rom vara? Så de sätter en massa regler runt det här. Plus att den franska stilen som då, som ni ser här, det står agricole. Mm. Det är franska för att visa att det är gjort då på sockerrörsjuicen. Mm. Ja. För det var ju melassen som är liksom en biprodukt om man tillverkar socker. Det var den som man gjorde rommen på. Bara för att den var över. Ja, en restprodukt. Ja, men fransmännen. Det Frankrike gör, det här är lite kul. På 1800-talet, 1810, 1811 då började de tillverka socker av sockerbete. Och det innebär att då försörjde de, vet du, Europa med socker från Frankrike. Ja, och då blev det att i Karibien då, där man hade var den stora producenten tidigare av socker. Alltså det sjunker marknaden och efterfrågan är priset för socker. Och då börjar man använda juicen och sockerrören också för att göra rom. Okej. Ja. Så vi har ju fransmännen att tacka för att, det är sockerrörsjuicen också använts. Ja. Så att det var ju 1810-1811, det är Napoleontid. Mm. 21. Säger jag bara. Det är ett tag sedan. G. Belly. Ja, Jacques Belly. Den här som flaskan som ni ser här. Mm. Den är i standardsortimentet på Boa. Den här? Ja. This one. Jag kollade upp innan här och den finns på alla systembolag här i Sundsvall. Mm. Så den är i standard. Den är standard. Och det är nog, vågar påstå, den enda i fransk stil som är i standard. Standard, ja, det är möjligt. Ja. Jag hittade en till som jag köpte på mig när jag var på systembolaget. I fransk stil också? Ja. Okej. Okay. Vad kom på? 350? 357 tror jag. Om jag minns rätt. Den 29 september. Ja. Då släpps den här också. Romvieux. En... det är också en agricole. En G. Belly agricole 2002. Ja, den där är 7 år om jag förstår rätt. Ja. Nej, den måste vara äldre. Ja. Vieux betyder att den är minst 7 år. Ja. Men den där måste vara rejält kanske. 2002. Ja. Shit. Så den släpps den 29, 799 kronor. Ja, bra priser. Kommer den kosta. Ja. Så nu tänkte vi att vi provar de här två mot varandra. Det ska bli superspännande. Ja. Den här är cirka 3 år. Ja. Den standarden på bolaget som heter Rum Amberé. Ja. Så vi tar den i glaset. Mm. Blir det romsprättning på ett whisky tower? Ja, precis. Det är det. Mm, spännande. Jag kan redan nu bara första sniff säga att det här kommer jag gilla. Ja. Det vi pratar om. Ja, men det är ju fransk stil. Så det... Alltså, det är så underbart. Alltså, det är... Jag vet. Jag har träffat... romälskare och som verkligen är duktig på dem. Mm. Och många av de här säger att agricole, de har jättesvårt för det. Mm. För de är ute efter den söta kicken. Ja. Den får du inte i en agricole. Nej, det får man inte. Nej. Nu är den här kolon destillerad, det vet jag. Mm. Den är inte lambic, utan den är kolon destillerad. Mm. Men den är fortfarande inte söt upp i snoken. Nej. Och det här retar en del romälskare. En del säger att man måste hålla på i 5-10 år med rom innan du uppskattar en sån här. Men vi som kommer från whisky-sidan... Ja, då blir det något annat. Ja, vi tilltalas av just den här rom. För den är så nära whisken. Ja, för att den är mindre söt helt enkelt. Den är mindre söt och det blir andra toner som får komma fram. Det är fruktiga toner som får tala på ett helt annat sätt. Ja, det blir nästan rye över det. En rye whisky, förstår man då? Ja, jag förstår absolut. Mm. Det är mer kryddigt liksom. För ibland liksom om man dricker en rom i spansk stil och så är den lagad på sherryfat dessutom, då kan det bli så här...
Nej, då drängs det. Ja, du kan ju knappt öppna munnen. Nej. För att det är som det klibbar ihop. Alltså. Nej, men jag gillar sötrom också. Men ja. Alla har sin skärm och sin plats i ens hjärta. Men det här är nog... det här känns som en lyxig... Ja, det är ganska fruktigt liksom. Ja, det är det. Men sen finns det liksom lite så här sockervads eller strösslat socker på något sätt. Lite råsockerkänsla finns det liksom där. Jag håller med dig, men det finns en ton som jag ofta känner just i de här agrikolrommen. Det är att det är omklädningsrum. Omklädningsrum. Vi ser att ett lagidrott. Och så går in i ett omklädningsrum. De har spelat hockey, de spelar fotboll. De har en viss odör där inne. Svett! Det är svett, det är blandning av kläder, av ånga, och svettiga kroppar. Du har liksom en omklädningsrumsdoft i dem. Som är helt underbar. Ja. Nästan gummiverkstad. Ja. Ja, det är lite cykelslang där. Mm. Men det är... Alltså det här är inte sött. Nej. Man upplever inte så att det är sötma där också, men det är en annan sorts sötma. Det är riktigt jävla gott, ska jag vilja påstå. För en rom för 350 spänn tycker jag det här är sjukt bra. Det är ruskigt bra. Nej, den är bra. Nu ska vi gå på den lite äldre då. Ja. Nu har det hänt någonting ganska... Ser du, nu är det sötare. Ja. Nu har en annan sötma i den här. De har slängt in lite sherryfat i den. Det skulle inte förvåna mig. Nej, inte mig heller. Det är därför jag... Det är en annan färg också. Ton på själva virren. Den är lite mörkare. Ja. Finns det säkert lite sherry blandat i den här. Ska jag gissa. Ska jag se det här. Vad tyckte du om den då? Men den påminner ändå om varandra, eller hur? Ja, det tycker jag att de gör. Absolut. Ja. Ja, första där. Det är 1966, det var en jävla skillnad. Ja, stund samma. Nej, men jag... Det är tilltalande, och... Jag kan förstå de som är ute efter sötman i rommer. Ja. Att de blir besviken på sådana här. Och tycker att det här känns för högtradigt. Alltså fransmännen, när de gjorde det här med sockerören. På, började på 1800-talet och göra med sockerörsjuicen. Och framförallt den här Jacques Belli, när de startade. Då ville de, 1917 eller vad då. De ville ju flirta med konjaksdrickarna. Ja. Och det är därför vi har den här konjakstonen i grunden. Känner du den? Ja, jo, absolut. Framförallt i smaken. Nej, jättebra. Alltså det här är något annat. Det är jättegott. Våga prova. 357 spänn. Är du romälskare? Våga prova. Är du konjaksälskare, måste du köpa. Är du viskälskare och vill prova rom, måste du köpa. Då är det här en bra, jättebra insteg. Absolut. Galet bra. Jag tänker att 2002, det vart mer ek. Ja, den är... framförallt i doften. Ja, och i eftersmaken så kommer det fram väldigt, väldigt mycket ekbeska. Precis. Spännande. Me like. Ja, två ruggigt bra rom. Ja. 29 september. Ja. Den är i standardsortimentet. Ja. Ge J. Belly en chans om ni gillar dem. Gjort. Till nästa gång. Slantje.